Så. Ja. Ja, var vi där igen. Tofte, ska du säga något? Jo, men visst. Okay. När man kommer från Gällivare så pratar man liksom. Det är ju också som ni vet, det brukar ju vara när man är ute på dans så är det ju varannan damernas, ni vet. Men uppe i Gällivare, där är det varannan samernas. Yeah.
Thank you.